Nu är det nära. Nu är det nära. Ja, sett. Oj. Oj. Nej. Vad är det för grejer, Lukas? Oj. Oj, oj. Oj, oj. Ja. Lägg kläderna på sidan så länge. Nej. Och kläder. Massa kläder. Så kul. Ludde bara. Ja. Hörde du ljudet? Titta här, en påse. Det där är Luddes. Och full med bilar. Ludde, titta. Titta här. Vad är det, Lukas? Titta det. Lyft upp påsen. Vad är det för någonting? Titta, vi kollar i på det. Vad är det för något? Titta här. Vad är det? Titta. Bilar. Till Lukas står det här. Lukas. Ja. Bilgodis. Få se, Lukas. Ahlgrens bilar. Visa mamma. Bilgodis. Oh. Titta här. Till Ludvig står det här. Åh, jag hade också bilgodis. Varsågod, Ludde. Ludde, visa mamma. Titta. Godis. Till hela högen står det här. Åh, det är chokladkaka. En massa Och godis. titta här. Till Elin. Till Simon. Till Håkan. Till Lukas och Ludvig. Titta, tänder till Lukas. Ja. Där står Lukas. Simon.